Tjena. Vad ska vi göra? Vi ringer Anton. Okay. För han skulle ju komma hit. Mm. Ska vi dra en First Friday eller? Ja. Eller... Han kan ju, ja. Ni från boxen kan göra något. Kul. Ja. Ska vi se. Ska jag ringa? Det blir fett. Tut. Det här är mycket också. Ja. Två var först. Är det högt klart? Ja. Hallå? Tja. Tja. Vart är du? Tja. Jag är på väg. Åh, nice. Ja. Är du här snart eller? Ja, jag är typ där om 5. Ja, nice. 5 minuter. Ja. Vi tänkte att du kunde köra en First Try Friday. Ja, det blir nice. Ja, men alltså, vi tänkte göra något nedför, du vet, den långa curben. Nedför. Okej. Det är ju fredag, så det är... Ja. Men jag kommer till på 5 minuter. Ja. Tja. Tja. Han gör det. Vad får vi med? Vad är 7 nya medlemmar? Det är ju pop här. Tja! Tja! Anton! Han står ju typ och slår på en bil. Vad fan gör? Jag vet inte fan. Ja, ah, nu kommer han. Fan! Kanske en concert då? Vad tror du ska jag ta? Ner för den långa körbord. Bra. Lerigt som fan. Jävla lerig. Jävla lerig. Creepy, den är groovy. Kör lite snabbare, jag ska filma här. Ni får en timme på. Chicken, eller hur? Kolla här liksom. Kolla. Kommer du där? En jävla plastbil eller? Nej, men det var typ en bil där så bytt vinterdäck hos oss. Och så här, typ snö. Men då var den gjord av plast. Sketchy. Känn här en plast.